End of September. Vi är ju typ härifrån stan, hälften av oss i alla fall numera. Så det är gött, det är inte varje dag man cyklar till sin spelning liksom. Vi vill gärna köra några låtar för er. Går det bra? Gött, fint. Tryck på så gott ni kan liksom. Vi kör allt vi pallar så. Från honom liksom. Pinsamt att ni står så långt fram. Kom så jag kan kikla er. Thank you.
yes. Kör vi en låt som var vår första singel från vår platta som vi släppte förra våren. Plattan heter End of September på Hittit, va? Låten som vi också gjort en video till, har ni inte sett den så kolla gärna på YouTube om ni vill. Den är rätt schysst. till en låt som heter
Jag ska inte säga det för han är bakom är färdig. Vi ska förresten presentera också den här trummisen här bak. Vi har en stand-in trummis nu som vi ska ta med oss några gig. Vi tycker han är rätt kompetent, tycker ni? Ja, han heter Joakim Möller! Isolated. All right. All right, Nisa. Isolated. Isolated. Yes, yes, marvelous. Let's do it. Det här är jättebra låt. Thank you.
Dagen till ära så lånar vi faktiskt en låt från ett annat band som vi tycker är bra. Låten heter Die Trying. Sista, hörni. Tack er, ni tappra som har varit kvar. Nej, det är inte varmt här uppe alls. Ja, men eller hur? Vad är det liksom? Vad är det? Jag har inte ens tänkt på. Vill ni höra slager? Det blir inget. Om det är någon som är sugen, vi har vår platta med oss. Vi har t-shirt. Vi har linne. Några linnen kvar till tjej. 100 spänn liksom, 100 spänn platta, 100 spänn skiva, ja ni fattar. Jämnt och bra. Ja, nu röjer vi det sista. Har ni inte svängt på huvudet innan kan ni väl göra det nu? Har ni inte hoppat innan kan ni väl göra det nu? Det är gött. Tack ska ni ha. Left in this world. Kör nu.
Tack ska ni ha, tack ska ni ha.